God morgon allihopa och välkomna till en ny vlogg. Idag är det onsdagen den, vad är det för datum? 14 oktober. Och jag är ledig ifrån jobbet för att jag ska jobba till helgen. Så att klockan är typ 9:05 nu och jag har bara slängt på mig på träningsbyxor, en hoodie, jacka. Och så ska jag gå ner till gymgrossisten och kolla om de har fått in Celsius nya smak. Vilket bra ljus det var här. Så yes, på med skorna och sen så går vi mot gymgrossisten. Och som ni såg så lyckades jag få tag på Celsiusen. Så den ska vi smaka på. Nu ska jag göra lite frukost. Jag tänker att jag ska göra en äggröra med lite tomat, lite spenat. Och så två knäckemackor. Och lite avokado till. Gott. Let's do this. Okej, breakfast is served. Avokado, vad heter det? Ni vet det. Äggröra med spenat och tomat. Avokado, smulade lite fetaost och tog lite chili flakes och en knäckemacka med rökt skinka och så en ny Celsius. Så jag tänker att vi ska provsmaka ihop. Okej, jag vet att jag ser så trött ut, men det är för att jag är skittrött. Alltså jag ser verkligen jättetrött ut. Men okej, det kanske är därför jag behöver provsmaka den här. Så jag får lite energi. Okej, jag håller så här istället. För att den inte var inte så fin där. Men ja, då har vi öppnat den här. Och ska provsmaka. Ställa ner den. Alltså den luktar typ blådåren. Som man drack när man var liten. Något sånt. Nej men den var godkänd. Jag måste nog dricka eller upp den lite här. Och sen så ska jag ge ett slutgiltigt betyg. Vi får se. Och jag satt mig i soffan och tänkte att jag ska redigera det jag har filmat hittills på den här vloggen. Alltså grejen är typ att jag har inte så mycket, men gud kan jag bara hålla still. Jag har inte så mycket planerat som jag ska göra idag egentligen. Jag ska träna med Fanny senare i eftermiddag och sen så ska jag spela in en mukbang om några timmar tänkte jag. Hur kul. Men annars har jag inte så mycket planerat, jag var bara väldigt, väldigt sugen på att vlogga. Så att ni får helt enkelt bara hänga med och mysa runt här med mig på min lediga dag.
Hoppas ni tycker det är kul. Okej, min kamera dog så jag satte den på laddning där precis. Jag ska ju som sagt spela in i mukbang idag så jag håller på att rigga lite där. Nej men gud, jag är typ lite nervös. Men ja, jag ska ta min dusch nu. Fixa håret, sminka mig och så. Klockan är typ, vad är klockan? Typ 12 eller någonting. Så ja, jag ska göra det. Och sen tänker jag typ att efter det så kanske jag ska börja gå och köpa lite sushi. Så yes, ni får hänga med. I förra videon så visade jag att jag skulle ta ner alla skor som stod här. Och alltså, det blev så bra när vi bara tog bort allting. Och burde ner det till förrådet. Det känns so nice. Nu ska jag hänga upp lite, eller hänga lite kläder som har tvättats. Och sen ska jag göra mig i ordning. Nu har jag redigerat allting som jag har filmat hittills idag. Och jag tänker att jag ska sminka mig lite nu så att jag ser lite pigg och fräsch ut. Och sen tänker jag att jag ska gå och köpa sushi så vi kan spela in mukbangen. Hur trevligt. Vilken trevlig dag. Sådär. Färdig sminkad och klar. Känner mig genast lite piggare efter att jag har sminkat mig lite. Jag ser i alla fall lite piggare ut. Men gud vad min bronzer inte syns. Ja. Men det är ju alltid så när man filmar och tar en bild. Man bara, varför försvann exakt all min bronzer? Ja. Skitsamma. Varför håller jag på så här? Man bara, är du en fågel eller? Jag ska ta på mig nu. Och sen ska jag cykla till sushi-restaurangen och hämta sushi jag har beställt. Nice. Nej men hörni, hur taggade är vi på en mukbang? Alltså, snälla då. Okej, mukbangen är klar och jag är så mätt. Jag är så mätt. Oh shit. Jag vet inte hur jag ska ta vägen. Jag ska ligga här och chilla en stund nu. Och sen så ska jag gå träna med Fanny om typ 45 minuter. Så jag kan behöva smälta maten lite om man säger så. Nu har jag lite bråttom. Jag ska gå ner nu och möta Fanny och så ska vi gå och träna. Häng med! Nu är jag hemma igen efter ett grymt ben- och rumpapass med Fanny. Filmade dock inte så mycket på gymmet för att det var ganska mycket folk. Och då vill jag inte filma så att massa folk som inte vill vara med är med. Men alltså jag är så död. Jag ska redigera dagens mukbang, eller min första mukbang då. Så jag tänker jag ska bara sitta här. Chilla och tänker att jag ska redigera klart den redan idag förhoppningsvis. Så jag tänker släppas redan idag för det har varit väldigt kul. Och nu får jag kolla hit så trodde jag precis att jag rev sönder eller sånt typ. Vad bra. Yes, men nu ska jag pilla lite här på min dator och bara gosa ner mig. Alltså det är sånt mysväder ute med. Så att jag ska bara sitta här. Jag ligger verkligen fortfarande kvar här och har redigerat klart min mukbang nu. Så nu ska vi spara ner den och ska vi öppna till mukbang. Ska vi se ifall den bällades ner. Jajamensan. Då är det jag som lägger upp min första mukbang ikväll. Alltså jag är helt slut. Jag skulle verkligen behöva laga lite mat. Klockan är dock bara 5:05. Jag kan göra det sen. Men jag kommer inte göra det sen. Så det är nästan lika bra att vi går och gör det på direkten. Alltså, jag ser lite röd fram ut. Eller så är jag orange.
Nej men hörni, nu jag ska försöka ta mig upp härifrån och så ska vi laga lite mat. Okej, let's find something to eat to lunch imorgon. Engelskan. Jag tänker att jag ska steka lite grönsparris. Och sen tänker jag lite veggonuggets. Och lite ris, tror jag. Det hade varit gott. Jag passar på att steka lite nuggets och lite sparris nu med, som jag kan äta nu. Eftersom jag har tränat så behöver jag få med lite mat. Så, gott, gott. Nej men hur gott? Alltså egentligen så vill jag ha ris till det här med. Egentligen står jag och väntar på att det ska bli klart. Men alltså det är klart om typ en kvart, jag kan stå och vänta på det här, så att jag äter detta nu. Och så lite detta som sås. Alltså så gott. Mums. Alltså det här var så gott. Jag hade ju bladspenat. Hackad, vad heter det? Grönkål. Paprika, tomat. En avokado. Smulad blad, nej vad är bladost? Ja, salladsost. Veggonuggets och den här käcka crème fraîchen som en sås. Men alltså den är så stark, det brinner i min mun typ. Men mums, alltså det här var jättegott verkligen. Man bara, ja men alltså det måste ju varit väldigt svårt att slänga ihop det här. Vad bra att min kamera har dött igen för att jag använder den så mycket idag. Okej, här står jag i alla fall med min telefon i hjärtan och filmar. Och jag tänkte att jag ska ta min till dusch nu eftersom att jag har tränat. Och sen ska jag lägga på min ansiktsmask och smörja mig lite. Okej, så här ser jag ut nu. Jag satt på mig en liten sheetmask som jag köpte på GKs sist jag var där. Jag vet inte om den är så bra dock. Eller det känns lite osäkert, men den luktar vattenmelon och jag brukar inte gilla att ha massa grejer på huden som luktar för mycket eller luktar för starkt. Det känns inte bra liksom. Jag måste bara visa er min, ja, varför är det helt blött där inne? I vårt tvåskap. Det är typ från min ansiktsmask. Ja. Okej. Nej, jag måste visa min, alltså min favoritdoft ifrån Rituals, fast det här är bra grejer. Den här är Ritual of Karma. Alltså jag älskar den doften. Jag har den även i handkräm. Och jag har den i handtvål på toan här inne då, men ja. Och jag har den även i doftpinnar. Alltså den är så god. Jag har doftpinnar i sovrummet och i vardagsrummet. Och sen har jag även en här inne på toan. Om någon vill veta. Det här är dock en annan doft. Det här är Ritual of Sakura tror jag den heter. Älskar Rituals. Ja. Nej men jag tänker väl kanske idag ska avsluta vloggen här. För att jag ska bara ta bort den här nu. Sätta mig i soffan, chilla lite och sen ska jag gå och lägga mig i tanken. Alltså jag hoppas att ni tyckte det var kul att följa med på den här vloggen även fast jag inte har gjort så mycket. Men alltså jag var bara väldigt sugen på att vlogga idag igen. Och ibland så gör man inte alltid saker så att jag antar att det får bli så här ibland. Och jag tycker det är kul också att kolla på, så jag hoppas att ni också tycker det. Men nu ska jag gå och sätta mig med den här i soffan och äta lite naturgodis. Och ja, det är det jag ska göra. Och så tackar jag så mycket för att ni har kollat på den här vloggen. Glöm inte att prenumerera på mig om inte redan gör det. Gilla den här videon och så får ni ha det jättebra tills vi ses nästa gång. Hejdå!